Det bästa med jobbet det är att det finns mycket glädje i det eftersom man hjälper folk. Rehabiliteringar är otroligt roligt. Alltså det är elitidrottare, det är Agda som är 78 som, och alla de här är nöjda förhoppningsvis när de lämnar oss. Så det är otroligt intressant. Jag gläds varje dag jag får gå till jobbet. Patienten kommer hit med en remiss där det finns en diagnos. Och då går vi in och använder oss av våra hjälpmedel för att ställa en kanske lite mer korrekt analys av det som patienten lider av. Och då använder vi löpband, spegellåda och videokamera där vi sätter ihop en bild. Och då får vi alltså en felställning på monitorn som vi kan läsa. Och vi kan tala om för kunden att patienten att det ser ut på det här viset. Nästa moment är då avgjutningen som vi gör i gips. Som kommer att vara ritningen för det hjälpmedlet som vi kommer att tillhandahålla patienten. När avgjutningen är klar så går vi in på verkstaden och då fyller vi det här negativet så att vi får ett positiv. Och det kommer att vara den bilden som vi kommer att bearbeta det här hjälpmedlet efter. Ska man bli ortopedtekniker så tycker jag att man ska vara praktiskt lagd. Man ska inte ha tummen mitt i handen. Att man har formkänsla. Det finns inte en kroppsdel som är fyrkantig. Utan ofta så är det mjuka linjer. Och de här mjuka linjerna ska man försöka följa.